Nu ska vi prata om universum och försöka att förklara den här grejen som heter den kosmologiska konstanten. Och För att göra det måste vi gå ungefär 90 år tillbaka i tiden. Då trodde alla att universum hade funnits alltid i evighet och att det var oändligt. Bla bla bla. Och Då jobbade Albert Einstein Mm. Han med den konstiga frisyren, som hans fru gjorde åt honom. Oops, sant. Mm. Jag vet. Han jobbade fram en teori som förklarade alltihopa, Och Den var fruktansvärt snygg, den här ekvationen. då, som det var. Och Folk tänkte nej, Abbe han har gjort det igen. Nu vet vi liksom hur tyngdkraft funkar och varför tunga saker dras till varandra. Liksom, och, och så vidare. Men så kom de på då att ifall den stämde Einsteins teori så skulle allting dras mot varandra. för att De var tunga grejer, och till slut skulle allting kollapsa. så att allting skulle bli en liten allting Klutt i mitten. Klutt är ungefär samma sak som klump. Ja. Man kan jämföra det med ett gummiband som man har klippt i så att det är mer som ett snöre liksom. Och så står en och håller ena änden av gummibandet i mitten av universum. eller i ett rum kan vi säga. Och så står det En och håller andra änden av gummibandet precis vid väggen. Men då var problemet med Einsteins teori att det var ingen som, som höll i den andra änden. Det var ett fruktansvärt utsträckt gummiband av sig själv det går inte. Så då frågade de frågade Einstein så här... Einstein, du, eh, vem håller i andra änden av gummibandet? egentligen? Och Då drog Einstein ur eh, sin röv det här. Den kosmologiska konstanten. Den håller i gummibandet. Okej, okay. sa alla då. Kosmologiska konstanten. Och så var alla då halvnöjda med det svaret. Men de vågade inte trotsa den stora Einstein. Alltså han med den galna frisyren som var designad av hans fru. Ja. Men sen upptäckte man en annan grej som inte funkade med Einsteins teori. Och det var att universum såg ut att växa hela tiden. Det var inte stilla stående och evigt. som Einstein ville ha det det till. Utan det här Gummibandet det sträcktes ut längre och längre hela tiden. Och Om man går bakåt i tiden, alltså om någonting går åt något håll med en viss hastighet så kan man då räkna ut att det måste ju ha börjat någonstans. Att någonstans i mitten av universum har allting utgått ifrån. Va? Det är liksom andra änden av gummibandet. Och Då kom man fram till Big Bang. Och Numera tror alla på Big Bang. att det sa pang. Och så skapades universum. Och så expanderade då hela alltet åt alla håll. Och, och Var det så här, så kunde man förklara ändå rätt mycket i universum. Fast inte allting. De hade en liten sten i, i skon, astronomerna, här, som, som störde. De hade också många pennor i bröstfickan och kortarmade skjortor som var knäppta ända skjortor. Mm. Fast det var inget som störde. Det var mer, en grej. Okay. mer om problemet med universums expansion om en liten stund. här i Välkomna tillbaka till den här lektionen i grundläggande astronomi. Eller Jesper raljerar över saker som han inte förstår. egentligen. Det är inte sant. Jag har läst flera böcker i det här ämnet. Lyftan ska till galaxen räknas inte. Hur som helst, innan låten så pratade vi om att universum expanderar. Alltså lite som att man blåser upp en ballong. mer och mer. och Allting åker liksom utåt och bortåt. Där förklarar man då genom att i början av alltihop så hade man big bang. I mitten och så åkte allting utåt. Liksom Stjärnor, och, och galaxer, och, och stenar och smuts. och sådär. Och Ett tag var alla nöjda med den här förklaringen Men så kunde de inte låta bli, de här astronomerna, att peta i den. i alla fall va? Och så var det någon som var tvungen att titta i ett jättestort teleskop och så såg de att universum det inte bara expanderade utan också att det expanderade snabbare och snabbare. och Det här gick ju inte ihop med någonting överhuvudtaget så man fick börja om från början. Man fick ta upp sin TI-89 ur framfickan. Alltså en miniräknare som nördar har. ja Tack. Eh, ur framfickan på deras förkortade jeans och räkna på varför det var så här. Och då kom de fram till att ifall de hade fattat någonting rätt överhuvudtaget. Så fattades det 95% av universum. <laughs> För att det skulle expandera så snabbt så behövde de fylla ut universum med ytterligare 95% massa. Eller grejer, som inte fanns. Och då tänkte de så här, Okej, okay, det fattas 95% av universum. Har vi räknat helt jävla fel? Eller ska vi hitta på en grej? Hitta på en grej! Okej. Okay. Det måste vara någonting som man inte kan se eller undersöka på något sätt med vetenskapliga eh, metoder. Så, så det ska inte gå att bevisa att den finns. Eh, off! the top på mig head här nu. Mörkmateria. Eh, mörkmateria. Mörk materia. Mörk materia. materia. <klack> <klack> Vad fett det låter. De hade alltså hittat på en grej då som ingen kunde se eller bevisa och om de fick bara låtsas att den fanns så var allting toppen. Men så var det några paragrafryttare som upptäckte då att den här mörka materien MÖRKA MATERIEN, mörka materien. inte kunde VARA alla de här 95 procenten utan högst 25 procent. Deppigt. Men vad gjorde de då? Började de om från början? Nej och tänkte att vi kanske har fel och ska tänka om helt och hållet. Nej! Utan? De hittade få en grej till! Just det, en annan grej som inte gick att se, inte gick att bevisa. Man fick bara lita på dem. Och vad kallar de den? Just det, mörk energi. Mörk energi. Och då tänker du... Ja, och vad händer sen? Då måste jag ha fattat att det här låter konstigt och påhittat och provisoriskt. Så... Nej, här står vi idag. Hela forskarkåren tror att hela universum består av 5% vanlig materia. Alltså planeter och stjärnor och, och stenar och... Och smuts! Och smuts. Det är 5% va? Och sen 25% av universum är mörk materia. Som inte går att bevisa eller se eller på något sätt. Och 70% då är mörk energi som är ännu mer omöjlig att bevisa. Vad skönt det är att leva i en tidsålder där vi har rätt ut allt det här.